Det känns jätteroligt att få jobba tillsammans med Himlen TV7. Och Daniela och jag har i en serie samtal talat om kristen tro, om andligt sökande och om den längtan som finns i vår tid och behovet av en tydlig och radikal kristen förkunnelse som verkligen leder längtande människor fram till Jesu Kristi kors. Samtal vid korset. Hoppas du kan se på oss.